Axel von Fersen har blivit världsberömd för sin nära relation till den franska drottningen Marie Antoinette. Att det var en sann kärlekshistoria framgår tydligt av bevarade brev. De träffades för första gången på maskeradbal i januari 1774. Några månader senare reste Fersen till London. Hans vistelse här blev inte långvarig, men han lärde sig engelska, något som var sällsynt bland svenskar under 1700-talet. Fersen återkom till den engelska huvudstaden i april 1778. Ett besök som varade i 4 månader. Det var under denna tid som han satt modell för en okänd engelsk konstnär. Varför beställdes porträttet? En möjlig förklaring är det planerade giftermålet med dottern till den förmögna svensk-engelske köpmannen Henrik Leijel. Det var ett resonemangsäktenskap, hett eftertraktat av fadern Fredrik Axel von Fersen den äldre, men av någon anledning fullföljdes inte planen. Istället återvände den unge von Fersen till Paris, där en militär karriär började. 2 år senare reste han till Nordamerika som stabsadjutant till chefen för den franska expeditionsstyrkan, generalen och greven de Rochambeau. Det är nu som kunskapen i engelska blev till stor hjälp, eftersom generalen Washington inte talade franska. I 3 år fungerade Fersen som tolk mellan de allierade i kriget mot den engelska kolonialmakten. Vid återkomsten till Paris sommaren 1783 utnämndes han till överste för Royal Suédois, ett franskt kungligt livgarde. Men han skulle snart tvingas följa Gustav III till Italien på en 1 år lång resa. Den fortsatta historien är välkänd. Fersens stora kärlekssaga med Marie Antoinette, de upprepade försöken att rädda henne och kungafamiljen under den franska revolutionen, liksom hans eget tragiska slut, mördad av pöbeln på öppen gata i Stockholm. Porträttet av den unge Fersen hamnade så småningom hos ett av hans syskon och tillhörde länge ättlingarna, men kunde nyligen förvärvas av Nationalmuseum.